Man brukar ju få den där kommentaren, vad fan har du en hembränningsapparat på bilen? Ja visst, det har jag. Det blir renat där bak och så blir det whisky i framändan och det är jättebra kvalitet. Hallå, hallå! Hej hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Välkommen till Skeppshult. Tack, tack! Hör du har en konstig bil. Ja, den är nästan lika konstig som jag är. Vad är det här för någonting? Ja, det är en Volvo 144, 73ans årsmodell. Jag köpte den för 10 år sedan tror jag det. Men den ser ju lite annorlunda ut. Ja, det är den. Det har ju kommit på lite grejer som inte ska vara det. Men var föddes den här idén någonstans då? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt med säkerhet, men det kan vara så att det var en traktor som var upphov till det och den skulle gå på bensin och det tyckte jag var rätt så värdelöst. Så då tänkte jag att jag sätter gengas på den. Och sen var det någon som sa att du kan ju aldrig få en bil till att funka med gengas. Jo, tänkte jag, då får väl prova. Så då gjorde jag det. Så att jag och några kompisar som de var väldigt intresserade i början där, som har hjälpt mig. Det var ingen liten anordning det här du? Nej, den ser stor och tung ut, men den är inte så tung. Jag har ju satt i andra fjädrar, jag tror det är 240 fjädrar. Och sen har jag sådana här gummikuddar i fjädrarna då för att det ska få lite någorlunda balans på den då. Men det är ju här själva gasen tillverkas. Och den här gasen, den är ju, nästan alla vet ju om att den är väldigt farlig. Men ändå vill ju folk lyfta på det där locket och komma fram och titta och lukta när man är ute på bilutställningar då. Men då får de sig en liten utskällning. Så detta är ju själva flisförrådet. Och jag kör ju på flis. Och det ser ju ut på det här viset. Och det är inte vilken flis som helst utan det ska helst vara sådana här stora bitar. Det får inte vara någonting som är mindre än sånt. För då funkar det inte i gengasgrytan. Och nu när vi ändå håller på här så när du eldar i din kamin eller panna så blir det ju aska. Men det blir det inte här. Och det ska jag försöka förklara nu. När man får fram den här gengasen och när man eldar träflis så blir det ju koldioxid, CO2 alltså. Men den är ju ingen brännbar gas och då måste vi få fram CO, kolmonoxid istället. Och när koldioxiden träffar glödande kol här nere så vill den ene syraatomen bli kompis med det glödande kolet. Och då blir det en kol och en syre, CO, kolmonoxid alltså. Och kvar blir ju också CO, kolmonoxid. Då har vi 2 sådana molekyler. Sen kommer det en ensam syraatom, kommer in här, träffar det glödande kolet. Då blir det mer CO. Och sen har vi vatten, både i luften och veden. Och där har vi H2O. Den syraatomen vill bli kompis med det glödande kolet. Och då får vi CO och väte som motorn också går på då. Och allt syre som kommer in där kommer att förbrukas. Det är därför vi får kol istället för aska. Och sen det här kolet, det tycker ju många att ja, men det är ju bra, då kan vi göra briketter, slänga på grillen. Nej, det ska man absolut inte göra. För det här kolet, det ska man gräva ner som jordförbättring. Och det är ju sånt som arkeologer hittar efter tusentals år. Så det tar jättelång tid innan det bryts ner. Så detta är en koldioxidlagring. Elbilar är ju fantastiskt bra för miljön kanske. Men finns inga andra fordon som faktiskt lagrar koldioxid samtidigt som de kör. Varken du eller jag lagrar ju koldioxid för vi släpper ut koldioxid hela tiden. Så det är smartare om man nu är miljöpartist. Vilket jag inte är, för då hade jag haft ett vindkraftverk på taket. Men alltså denna lagrar alltså koldioxid under tiden som jag kör.
Det finns liksom inget annat system där man utför en vettig grej. All koldioxidinfångning kostar, men det gör det inte här. Här utför vi ett arbete samtidigt. Ja, kanske sant. Jo, nej. Men vad säger de på bilprovningen när du kommer och ska besikta något sånt här? Nej, men jag brukar säga att de säger hej och välkommen, som till alla andra. Men den är ju reggad som gengas. Och han som gjorde det fick ju läsa på vad han skulle undersöka för något. Sen när det är gjort så åker man och besiktigar den precis som en vanlig bil. Och då bryr de sig inte om gengasen. En av de sista gångerna som jag var där uppe, för nu är den besiktningsbefriad, så frågade jag varför tar ni inte avgasprov? Nej, det gör man inte på några gasbilar, sa den här killen då. Nej, tyckte jag ju var synd, för jag hade ju velat ha ett litet papper på hur lite föroreningar som han släppte ut då. Men det fick jag inte. Men hur mycket visste du om sånt här då innan du började? Ingenting. Jag trodde ju när jag fick den där idén, nu ska jag bygga gengas, då trodde jag ju att jag var själv i hela världen. Men det var jag ju absolut inte. Och när det gäller gengas så är ju egentligen Sverige ett riktigt u-land. Visserligen, vi var duktiga på gengas under kriget. Men nu för tiden så är det ju mycket mer intresse i andra länder. I USA och i Finland. Där är det ju många som kör gengasbil. För ett par år sedan så var det 400 registrerade bilar. Men om det är 10 eller 20 av dem som används idag, det vet jag inte. Det är ju säkert jättemånga som finns kvar i registret sedan kriget som aldrig används. Men vet folk vad det är för någonting då? Nej, men ja, det är väl kanske 10% som inte har en aning. Men jättemånga vet ju. Och det är ju de som kommer fram och frågar då. Men många ungdomar, man brukar ju få den där kommentaren: vad fan, har du en hembränningsapparat på bilen? Ja visst, det har jag. Det blir renat där bak och så blir det whisky i framändan och det är jättebra kvalitet. Då kan vi ju ta hur man gör när man startar upp det här, kan jag förklara säkerhetsmässigt. Här i så blir det lite gas när man har stängt av anläggningen. För att inte det ska hända en explosion som man inte vill, så bränner man av gasen där då. Va? Och när det är gjort så blir det ingen sån här puff. Och här finns ju även en säkerhetsventil. Så det lyfter det där locket då, va? Automatiskt om det blir en sån där puff. Jag brukar fråga, när tror ni att gengasen är som farligast? Jo, det är när den inte syns. Den kan också vara så perfekt så att man inte känner lukten. I synnerhet när den kommer ut härifrån när man fläktar då. Va? För när man inte ser den så vet man ju inte om vinden blåser däråt eller däråt. Och då vet man inte var man ska stå någonstans. Men i detta fallet så, tar det inte så lång tid att starta upp den här. För från det att jag sätter på fläkten där och sen så när jag tänder där nere i de här två hålen, så tar det ungefär 30 sekunder, ibland 40 sekunder innan jag har en brännbar gas här vid den här fläkten. Det kommer vi få se sen. Sen så sitter det en backventil här. Den kommer luften gå in igenom sen hela tiden när jag kör. Och den måste sitta där, för det kom regler 1940. För då hade kommit en gubbe med ett hölass och ställt sig här och då kom det ut en låga och då började det brinna då. Så att det är sådana här regler som man kan läsa på nätet, att sådana måste finnas. I och med att gengasgrytan sitter närmare än 1 meter till original bränsletank så får den inte vara större än 5 liter. Så original bensintank är borttagen, så jag har satt en 5 liters behållare under här då som jag fyller på här på det vanliga stället. Den här snäckväxeln har jag fått utav en kompis ifrån Varberg. Han tyckte den var lagom gammal så den passar ihop med gengas, sa han. Ja, det var ju jättebra. De här olika grejerna då som jag har
konstruerat. Jag har inte konstruerat, det är egentligen bara stulet, alla idéerna. Imbert, han kom ju på det. Det här kommer ju från en stationär gengastillverkare. Och sen har vi ju en liten grej här som folk brukar tycka är lite kul då, med den här spärrnyckeln. Så frågar de då, hur fan kom du på det? Nej, det var inte jag som kom på det heller. Det var min flickvän som började fundera då på söndagen, vad är det som är så kul och intressant på datorn? Ja, jag försöker leta upp ett frinav kallas det. Alltså det fungerar som en cykel ungefär. Kan man sluta trampa och ändå fortsätter cykeln och rulla ju. Jaha, sa hon. Du tror inte det funkar med en spärrnyckel? Jo, det är klart att det funkar med en spärrnyckel. Och det som jag har lärt mig mest under den här tiden som jag har byggt det här, det är att jag måste lyssna på folk. Det här som är här, det är ett filter som är nytt för i år. Och det är det här röret som går här, det går ju ända ner. Runt det så har jag då tagit putsnät med maskstorlek 20x20 mm och så har jag bockat det så. Och sen har jag veket det runt det röret. Och sen har jag stoppat i sån här brandfilt i de här så det fungerar precis som ett vanligt luftfilter. Brandfilten behövs ju för att det blir varmt ifrån gengasgrytan. Och nu har jag isolerat här för att det inte ska bli för kallt här inne i filtret. För det får inte kondenseras här, vattnet, innan det har kommit fram här i framänden på bilen då. Och det här är ju någonting som Volvo använde då på 70-talet på sina bilar när bensinkrisen kom. Eventuellt så körde de med sådana här dukrenare mycket tidigare också, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Men nu när vi ändå håller på här och följer gasen framåt så går han ju här i det här röret. Sen när vi kommer in här då, in i motorrummet, det är en vanlig B20. Inga konstigheter alls. Ingen planad topp, allt standard. Bensinförgasaren sitter ju där nu, den satt ju där innan så den har jag flyttat dit. Där sitter en kulventil som jag kan öppna och stänga inifrån kupén. Så jag kan köra på bensin precis när jag vill. Här sitter ju en kulventil till. Det är ju sekundärluften. Så där är fetheten på gasblandningen. Så det är det här justerbara munstycket på mopeden som man hade för. Och här inne så sitter ett sånt spjäll som regleras då tillsammans med bensinförgasaren. Men i och med att jag har kulventilen där som jag stänger av då så vi ser att det rör på sig där både där och där. Om vi börjar med den knappen där så ställer jag om förtändningen. Så jag har en gengasinställning där och en bensininställning där. Där sätter jag på den elektriska bränslepumpen till bensinen och där sätter jag på själva gengasfunktionerna där bak. Här har vi kulventilen som är till bensinen. Bensin där och gengas där. Och sen har vi den här spaken. Där har vi sekundärluften. Så det ställer jag då helt enkelt hur mycket gas-luftblandning det är. Och denna är avstängning för gengasen helt och hållet då. Ja, men då är vi redo. Ska vi prova att starta upp den här då? Det gör vi. Då ska jag sätta på lite ström här inne. Och sätter jag på den här fläkten här. Och sen då så ska man ju bränna av den här gasen. Vi kan ju också tanka lite flis. Och då när man är ute och kör så kan man ju köra en timme innan det här tar slut. Stannar man då på en parkeringsplats
och fyller på flis då. Och man behöver inte stänga av motorn utan det är bara till att lyfta på det här locket. Är inte det jättevarmt då? Nej, det blir inte varmt där. Det här fungerar inte alls som vanliga gengasaggregat. Det blir ingen rök här inne heller. För om jag kör soppatorsk så det blir helt tomt här. För då kommer röken ut här. Soppatorsk kan man inte säga när man kör på flis eller? Flistorsk? Ja. Då ska vi se om man är på humör idag. Kan man stå här eller blir man gasad igen nu? Nej, men det går bra att stå där du. Okej. Nu har vi startat fläkten där. Och nu ska vi tända. Och nu glöder det där. Om du vill titta där så. Sen kan du kolla hur det ryker där uppe. Det ryker inte speciellt mycket. Och där börjar vi få en brännbar gas. Du ser att nu brinner den utav sig själv där. Och nu är det faktiskt färdigt till att åka. Då så startar vi han på bensin här. Och sen justerar jag här nere så att gengasen börjar komma fram. Och där kör jag på 100% gengas. Oj. I och med att vi hade producerat gasen där bak färdigt innan så den skulle bara transporteras fram till motorn. Vad får du för reaktioner då när du är ute? Ja, men det är väl, folk är ju väldigt nyfikna. Och det är väl ungefär det som vi har pratat om innan. Vad säger de på besiktningen och hur lång tid tar det att tända och behöver du tända kvällen innan eller men en del, de flesta blir faktiskt lite irriterade när jag säger att det tar 30 sekunder att få fram gasen. Och jag vet inte om det är sådana som har försökt att bygga en gengasaggregat själv och inte lyckats kanske, jag vet inte. Sen har vi en mätare här som visar undertryck då. Och jag har bara en sån här så jag vet inte om det är filtret eller gengasgrytan som det är det största motståndet. Ja, nu är det ju rätt hyfsat uppför och han gjorde 80 där på 3:an. Men jag har alltid med mig en kolmonoxidvarnare i bilen. Och här i bilen har jag aldrig fått utslag på den faktiskt. Hur fort kör man med den här då? Nej, men jag brukar väl försöka ligga på 90-95 sådär. När det är tillåtet. Det verkar som gengasgrytan funkar bäst vid den hastigheten. Då kör man väldigt sakta och innan man kommer till en uppförbacke så är gengasgrytan för kall. Och då tar det ju tid innan den börjar producera gas igen då. Det tar kanske ett par 100 meter då innan den... Så det är ju lite teknik att köra. Vad kan man få ut för effekt? Ja, en bil som går att köra både 50 och 100. Då är det ju den här effekten som jag har ungefär, tror jag. Men för att få en bil till att gå fortare än 100, då kanske den inte funkar i 50.
Det är ju det som är lite jobbigt med att köra på gengas, för det är ju bara, det är precis som när man eldar med ved i vanliga fall. Det är bara ett läge som är optimalt. Nu när man har kommit ifatt bilar så här så har man ju nytta av att man kan köra på bensin. Hade jag nu velat köra om här så hade jag satt på bensinen och kört om. Så har man ju lite fler hästkrafter då. Han behöver ju faktiskt inte gå fortare bilen, men det hade ju varit roligt om den hade gått ännu bättre. Men har du varit ute och kört mycket då när det varit busväder och regna och blåser och... Ja, i våras då när jag hade satt på det här nya filtret så åkte jag upp till ovanför Norra Unnaryd. Det var en timme dit. Då var det 2 grader varmt och snöade. Och jag tänkte det här kommer inte funka. Men jag tänkte jag ger mig iväg. Men det funkade faktiskt. För det var ju nästan premiärturen på filtret. Hur mycket kondens kommer det bli? Kommer det bli tvärstopp i filtret? Men nej, till och med då funkade det. Jag har varit uppe i Skövde som längst. Jag har en kompis som bor där. Men då hade jag mycket flis i bilen. Glömmer man att titta på mätaren, vad den står på i början på säsongen, så kan man ju kolla på hur mycket flis man har förbrukat, så ser man hur långt man har kört. Och då kan man ju undra då varför jag väljer att köra på flis istället för kubb som alla andra gör. Det tar ju alldeles för lång tid att göra kubb. Är det rätt ved som jag ska flisa och den ligger fint i högen så tar det 5 minuter för 1 kubik att flisa. Och sen tror ju alla att det är gratis. Nej, det är ju inte det. Och inte ens om man har veden gratis så är det ju gratis. För då kunde man ju sålt veden och så köpt bensin istället. Och så slipper man ju det här krånglet som jag tycker är roligt. Sen då när man stannar så är det här locket man skruvar på här. Den här backventilen, den håller ju inte 100% tätt. Så med detsamma jag har stannat så skruvar jag på det locket där. Den röken som är där, det är ju egentligen vanlig brandrök. För den har ju inte gått i gengasgrytan. Men det är ju jättemycket kolmonoxid i den i alla fall. Men den som kommer ut där ifrån fläkten och in i motorn, den är ju förhoppningsvis bara kolmonoxid. Annars har ju inte gengasgrytan funkat. Och vilken rolig bil. Ja. Vad har du för planer nu då? Ska du bygga dubbelaggregat för att komma ännu längre? Eller vad är framtidsplanen? Nu detta året är faktiskt det första året som jag har kunnat vara lite ledig. Man börjar på att bli lite sugen och då blir det väl pickuppen som ska byggas om så att den blir mer tillförlitlig. Framförallt ett sånt filter då med, som jag nu har provat ut här. För det måste vara bra gas fram till motorn på den, för den vill man ju inte fördärva. Och när ska den vara klar då? Nej, det finns ingen deadline överhuvudtaget på den. Så det kanske blir om 1 år eller om 10 år. Men du får väl slå med en signal då när den är färdig? Ja, men det ska jag göra. Du är välkommen åter när jag har någonting som är värt att titta på. Ja. Då får vi säga på återseende då. Ja. Visst. Jajamän. Hej på det! Tack, hej.